Hej, hej. Mitt namn är Johannes Torstensson. Ni känner säkert igen mig från Mariaplan, där jag heter Hannes Hopf. Eller från Halftime FM, om ni hört min fina röst på radio. Och det här är min show. Hösten hos Hopf heter den. Eller Höst hos Hopf. Som ni vet så har jag snabbmatsbloggat en hel del på internet. Och jag tillhör ju 80-talisterna, och det är ju våran generation som håller på att dö ut på grund av snabbmaten. Så mitt uppdrag är att kartlägga alla gifterna i skräpmatsfamiljen. Nu har ju kommit en friterad kycklingrestaurang här till Göteborg. Så jag och min kompis Sai gick dit för att testa det. Och så här såg det ut. Är du hungrig? Jag är hungrig. Ska vi äta något roligt då? Ja, du kom ju på den här bra idén när vi skulle gå av här onsdagen och äta på Tenkatty Fried Chicken. Tenkatty? Nils Eriksson Fried Chicken. Kan vi köpa en kanelbulle istället? Har du något i tänderna? Snus? Nej, jag kan vara jävla äck. Okej. Tar du med mig? Det här är så jävla elakt. Sena, allt med. Ja, det är bra. Jag vill också ha sån här klubbar. Men titta på menyn, andra menyn där. Jag vill ha på fritt ris eller något chips. Crispy. På fritt. Klubbmeny. Vad är det? Ja, jag vill också ha det. Jag tar samma sak. Jag har tre stycken. Ja. Cola dricka. Vad har ni att dricka? Jag har cola, sprite, äpple och fanta. Cola, sprite. Tom det. Cola, sprite, äpple och fanta eller cola, sprite. Nej, jag har så svårt att bestämma mig. Ska vi köra cola? Nej, men inte cola. Fanta. Nej, det går sprite. Inte. Har ni ett mer? Har ingen alkohol? Nu testar vi sweet dipsås. Sweet chili. När jag åt sån här i Thailand så var det jävligt starkt. Vad är fan? Nej, ibland så... Jaha. Nej, men jag känner det. Ja, inte okej, va? Ja. Nu testar vi barbecue. Ett standard faktiskt. Det är bra. Jag gillar det. Och nu till den som jag fruktar allra mest. Den som är lösast. Det här är hot thai-sås, eller? Det är hot chili sås. Hot thai-sås. Aj! Nej, jag blandar med den där. Oj, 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 vad det kan gå när man äter kyckling. Har det hänt något mer på senaste tiden? Ja, jag och mina kompisar är Världens ände. Jag släppte vår första antologi, Världens ände nummer 1. Och det är en samling med diverse roliga serier. Roliga och roliga. Både sorgliga och roliga, det beror på hur man ser det. Och jag har med en 17-sidig serie här som heter Mellanjobb. Ni kan ju gå in på Adlibris eller Bokus och köpa den. Eller bara köpa den direkt av mig. Vi hade en releasefest förra fredagen på Bestomni på Tredje Långgatan. Och hovstaterna var där och spelade. Kraftslav, Sandro Münzing och Simon G. Och under Simon G:s spelning gick jag upp och spelade. Och nu så ska ni få höra Pappa kan själv av Simon G och Agro. Det är inget fel på mig, det måste vara fel på spriten. Fina kvinnor visar spegelminen hela tiden. Spela tyken, tygen i mig ryter, inget tvivel. Jag blir fin i sigel och piskar till en fete. Typen typ, jag skiter i för fin. För att vara split på street, för att vara fin. Att jag hör kvinnor skrik när jag stavar in. Att tiden släpp av en min ansväg. Se hur jag tar mig in. Jaha, ja.
Det verkar som att Bäckström inte spelat in Simon G's del. Det var inte så bra. Så därför bryter vi det. Dags för veckans snabbsnacken. Här har vi alltså Vasas nya Four Crisp Mix. Och det är alltså Vasa som är knäckebröd som nu har slått sig in på frukostflingmarknaden. Knäckekuddar, multigrainflingor, dinkelpuffar och vetekli-pinnar. Låter som en bra start på dagen. Och bara för sakens skull så ska jag testa den imorgon då. Det var inte så gott. Nej. Det smakar knäckebröd och mjölk. Och det här kommer jag inte bli särskilt mätt eller pigg på. Jag vet en sak som kan pigga upp mig. Lite energidryck. Men den tar vi nästa vecka. Ja. Tack för att ni tittar förbi. Mitt namn är Johannes. Ses nästa vecka.